Här nedan finns ett mönster av tal som ni ser där. Rad 1 är 1, rad 2 är 2, 3 är 5 och sen och så vidare. Okej? Okay? Ange för rad 4 hur många tal. Vi räknar 1, 2, 3, 4. 4 stycken. För rad 4 då. Hur många tal? Vilket medelvärde så har vi 13, och därmed 15, och därmed 17, och därmed 19. Dividera med 4. Så har vi 13 och därmed 17 är 30, 40, 50, 64 genom 4. Då har vi 16. Okej. Okay. Och summan av talen är ju 64. Okej. Okay. Om vi skulle titta här nu. Vi tittar på 3 också. Då har vi 3 stycken. Rad 3. Då har vi 7, och därmed 9, och därmed 11 genom 3. Så får du 27 genom 3. Då är det 9. Om man tittar på hur många tal. Här är det rad då. Här är det en vi pratar om här. Så har vi 1. Hur många tal? 2. 3, 4, 5. Och sen en här då. Vi pratar om medelvärde. Medelvärde är ju, om du tittar på 4 och 3 som vi har gjort nu, det, den här är ju 3 och upphöjt till 2. Den här är ju 4 och upphöjt till 2. Så har vi medelvärde. Så har vi, här är det 1 och här är det 2 upphöjt till 2, 3 upphöjt till 2, 4 upphöjt till 2, 5 upphöjt till 2, 1 upphöjt till 2. Om man fortsätter på mönstret då. Och sen summan då i slutet där. Där har vi 1, har vi 8 som ni ser där. Där är ju 3, 2 upphöjt till 3. Här är det ju 27, det är 3 upphöjt till 3. 64, 4 upphöjt till 3. 5 upphöjt till 3. Och sen har vi 1 upphöjt till 3. Okej? Okay? Då för B, ange för rad N, hur många tal? Det är N. Vilket medelvärde? 1 upphöjt till 2. Summan av talen? 1 upphöjt till 3. Hur stor är summan av talen i rad 100? Så har vi 100 upphöjt till 3. Så har vi 100 multiplicerat med 100 multiplicerat med 100. Så har vi 10 upphöjt till 6 eller 1 miljon.